Och ni hör honom skratta varenda vecka i podden. Men nu ska vi dra igång den här kvällen. Och den hade inte varit möjlig utan våran producent Henrik Levan! Hej! Sådana här kvällar förtjänar en sak. Och det är nämligen det viktigaste av allt. Två jävla kompmusiker som drar benen efter sig. Och en kuplett. När vi går hem den här dagen så kommer ni ha den här låten på hjärnan, tror jag. Du vet när man är hantverkare, då är man samhällets paria. Som jagas av den som blåser dig och sen gör vinst på sin bostadsaria. Men hur kan man se att kunden in spe är vettig eller fullkomligt galen? Men här kommer vips en rad utav tips, så ni slipper lida alla kvalen. Det går för lågt, förlåt. Om någon ber dig bygga badrum av en jättehög med skrot, eller bjuder in dig till ett helt extatiskt vinterblot, om någon ber dig jaga lampan under galet vapenhot, ja då vet du att du bygger åt en riktig idiot. Om någon vill köra det svart fast han är riksdagsledamot, om någon skiter i betalningen så du får konkurshot, om någon skryter om att Jan Emanuel bor mitt emot, ja då vet du att du bygger åt en riktig idiot. Solo! Christer Falk. Andra versen. Du vet ingenting om han som har ringt. Han säger att han känner Gyllenhammar. Han skiter i skatt men vill ha rabatt. Och vad du än säger är detsamma. Men han befaller dig att ta hand om hans katt medans du fogar hans klinker. Så minns vad jag sa, dessa tips är bra att ha, för det här är verkligen någonting som hjälp mig manliga gäster. Om någon bett dem plocka undan fast de har gjort tvärt emot, om någon kärlekskranktant gnässat sig emot din vänster fot, om någon bjuder dig på lunch som smakar mest av pepparrot, ja då vet du att du bygger åt en riktig idiot. Om en alkis gubbe säger att han är en stridspilot, om någon samlar på små påsar katter, däck och bowlingklot, om någon bor på Östermalm och äger rikets guldmyntsfot, ja då vet du att du bygger åt en riktig ängel. Någon till! Ja då vet du att du bygger åt en riktig idiot. Och om du inte lyssnat alls och inga tips har slagit rot, ja då vet du att du faktiskt är en riktig idiot. Mm.
Hörrni, nu måste vi röja undan här, för det kommer bli sånt jävla stök här ikväll. En stor applåd för Johnny och Mattias! Hej allihopa! Hej allihopa! Är vi glada? Ja! Ja, det är jag med. Mattias, det är jättekonstigt. Det är du och jag som är podden nu sedan ett tag tillbaka. Ja, precis. Som har gjort några vändor. Men vem är den där jäveln? Ja, jag har ingen aning. Jag hoppas att jag skulle presentera mig, för jag vet inte vem det är riktigt här. Ja, vad fan gör jag här? Ja, det kan man verkligen. Ja. Eller det kan man inte fråga sig. Jävligt kul att ha er här. Men tack. Vi måste ju prata om dina kläder. Ja, det var Mattias som hade valt mig. Ja, han valde inte mig, han var snäll, det var inte jag. Men det, så kan det gå. Jag vet inte vilket, det här är ganska tjusigt. Vi har ju en fråga vi måste reda ut under kvällen, eller hur? Ja, men om jag... Absolut, om man ska sära. Man vill ju veta. Ja, det är en vinst här sen. Kör han på riktigt eller kör han inte på riktigt? Det är man ju nyfiken på. Ska jag skriva till det som en vinst? Ja, gör det. Gör det. Jag tycker det. Men vi måste ju lära känna den här snubben. Den här främlingen. Och vad sägs om att vi kör fem snabba med Johnny? Ja! Låter det bra? Yes. Bra! Fem snabba. Wow! En jingel också. Det var lite nyare. Det är Björn. Stor applåd för Björn. Björn, grymt ju. Ja, vad härligt. Jo, jag tar dem lite. Ja, den ena, jag egentligen vet ju svar på alla de här. Men vet jag det då? Det är det vi får se. Oj. Vill ni veta vem Johnny är på fem snabba nu? Så kör vi. Det bästa med att vara hantverkare. Vad är det, Johnny? Du är ju inte ens hantverkare. Nej. Eller förlåt. Nej, jag är ju tv-mongo. Så fick vi det. Ja, förlåt. Det var du som skulle svara. Du ville vara sugen där, Henke. Det var sugen. Du ville säga det, ja. Nej, det bästa med hantverkare är för att man bestämmer lite själv. Liksom. Det är ingen som hänger över axeln. Är det inte? Jag tycker det är typ kamerateam. Och... Ja, men alltså, det är när man är tv-mongo. Ja, precis. Ja, men det är så enkelt. Att du får bestämma själv. Ja, min fru säger inte till mig att jag ska måla hemma nämligen. Jag spar den. Jag vet att en av dem kommer bli ganska lång berättelse, så jag tänker att vi kör vidare med någon som blir kanske korta här. Ja. Du vet ju svara på alla frågor. Har du någonsin stulit något förutom från mig? För det vet jag massor som har försvunnit från mig. Det är precis tvärtom. Alltså, ger man Mattias en spritpenna, då skriver han Mattias på allting. Är det så? Ja, vi har samma storlek skor och allting. Du bara försvinner grejer, så står det. Oj, vilken fin grej jag har här. Ja. Ja. Det är klart jag har snutt någonting. Vad har du snutt då? Ja, men man har väl snutt en tejprulle kanske. Tejprull, vad är det för? Har du snattat i skolan så att du bodde så grejer? Nej. Aldrig? Nej. Okej, vi gör en snabb undersökning. Hur många har snattat här inne? Upp min hand. Kolla. Fy på er! Ja. Men så du tillhör minoriteten här inne på den svaret. Men vad fan, jag bodde ju 100 mil från närmsta affär i skogen. Jag är från Gotland. Du skulle från skogen. Vad är det konstigaste ställe du har gjort nummer två på? Bajsat menar du? Ja, exakt. Ja, det är väl förmodligen på sjön över relingen. Ja. Stackars fiskmåsar och annat. Det är algblomningen i ditt fel. Ja, nej, men jag säger såhär. Östersjöns övergödning. Torskdöden. Ja, det är du. Säga, det är du. Ja. Det är du. Ja. Det fanns jättemycket torsk tills han började bajsa över relingen. Det är inte så att jag gör det varje gång jag åker Gotlandsbåten. Jo, det tror jag. Ja. Det är hålet i Nord Stream, det är du. Nej, jag har alibi. Ja, och vem var i skolan, Johnny? Vem jag var? Ja. Jag var den där stillsamma, lugna killen som satt längst fram i klassen och hade ett äpple. Alltså, jag var inte där, men visst. Absolut. Eller så var det precis tvärtom. Ja, kanske. Ja, kan vara det. Han är den där killen som hade så jävla mycket myra i brallan så han aldrig fick vara med hela lektionerna. Nej. Och ändå har du tagit ända hit. Ja, det är inte svårt. Jag är målare. Ja, just det. Ja, det är sant. Ja, det är sant. Och här krävs ju absolut ingenting. Hur många målare är det i lokalen? Upp med en hand. En. Två. Alltså, tre. Två. Där. Det är snyggt. Det ser ut som... Är det en där också? Ja. Nej, man målar det man inte bara för man håller en pensel. Någon måtta får det vara här, eller hur? Nej, då var det hemma frun som penslar bullar, men han målar ju.
Ja, målan fixar allt. Fan vad vi har räddat det många. Ja, det är så skönt. Jag bara lämnar så här stora gaps. Bara. Han drar med latex med armbågen. Bara. Och sen målar han. Bara ringa pumpbilen. Bara, du, kan du komma? Det är så gött. Ja, ska vi gå vidare? Ja, vad är det dyraste du har råkat haft sönder på jobbet? Johan. Nu blir det långt. Är det nu det blir långt? Nu blir det långt. Ja, det var... Det är så många saker som gick sönder när det gick åt helvete. Alltså det är ju ett helt parkettgolv. Först är det en fönsterbräda i Gotlands sten då. Den var det första som gick av. För den står färgburken på. Vi har satt knät på den. Och sen slår jag av fönsterbågen som var inåtgående. Från gångjärnet. Så den ramlade rätt ner i parkettgolvet. Så det var jättejack. Bågen gick sönder. Glaset gick sönder. Då tror man, gud, det var bara det. Men det var den knäckte den där jävla skivan. Då stod ju färgburken där. Då tog ju den vägen... Det var ju tomt där. Ut. Och så här nedanför så står det en bil. Så den där snabbbättringen, den här fönsterbågen som då för mitt företag då tog 1430 kronor på, kostade 68 000 och så ner den där bilen. Är du målarnas papphammar? Ja, verkligen. Det har hänt en gång. Ja, okej. Okay. Ja. Vi måste ta en sak nu. Vi måste vända oss däråt och säga en stor applåd till Tommy, vår DJ. Ja, jävla bra låt du lirar. Ja. Har du en mick? Har du en mick? Eller så får du sträcka fram det här. Tommy, har ni hört? Det är som folk brukar säga att han ser ut som Ralf Gyllenhammar. Jag vet inte vad de menar. Men det är ju så. Det mäktigaste med Tommy, det behöver alla veta, att han är en DJ som har blivit, och snickare då, som har blivit blåst av en jättekänd DJ. Mm. Det är ändå konstigt. Ja, det är den där DJ:n som du blev blåst av, vad hette han? Kan du inte bara säga det? Han är rakt ut bara. Han heter Ralf. Hade han italiensklingande efternamn kanske? Nej. Han vet inte. Nej, han kommer inte ihåg. Nej. Vem minns inte rörmokaren som fick Åhléns Cityhusets hela jävla avlopp över sig? Vem minns inte rörmokaren som åkte på akutjobb hos en man som tvångsmässigt sågade av alla rör i sitt hus, inklusive inkommande vatten? Och vem minns inte den genomtrevliga rörmokaren som numera har sadlat om och blivit rörmokarlärare och roddar den enda YouTube-kanalen du behöver, alla kategorier? En stor applåd till Sveriges varmaste röris, rörmokarläraren Anders! Varsågod. Parkera arslet. Oj. Går det bra? Men det känns bra tycker jag. Ja, jag ser härligt. Ingen. Så hur är det med pulsen då? Nej, men det har vi tröstat alla med. Att ni syns inte för de har ljuset i ansiktet. Så det är jätteskönt. Det är skönt för oss. Ja. Ska vi ta in nästa gäst? En legend ska snart äntra scenen. För har man fått en kund att tro att de lider av schizofreni och tror sig höra röster bara för att, så är man en legend i bygg åt idiotervärlden. Han är skallig, han är kort, han är rolig som fan. Vi säger välkommen till mannen som glömde en påslagen radio på taket i Stockholms innerstad ett helt år. En stor applåd för plåtslagaren Nicke! Alltså. Välkomna båda två. Ja. Underbart ju. Ja. Och ni har ju ändå dragit några otroligt bra historier. Bland det bästa vi har hört. Det är därför ni är här ju. Eller hur? Så enkelt är det ju. Ja, så är det ju. Det är ju bara de som är hitbjudna. Anders. Är du med nu då? Ja, jag tror jag på min lilla lapp här som är rätt stor text för att jag har läst bilden nu med. Så står det skolan kort och gott. Vad leder det in på tror du? Ja, det måste ju vara mitt yrke. Jag är ju lärare. Mm. Tydligen. Ja. No shit liksom. Ja, nej, det är... Fan, varje morgon lika förskräckt. Nej, men så. Jag har jobbat i 15 år som lärare. Jag har jobbat på gymnasiet längre tid. Så tänkte jag måste prova vux. Jag var ganska fed up på så här mammor och papper som ringde. Det går inte bra för Pelle. Varför fick inte Pelle gå bra? Utvecklingssamtal. Ja. Hatar utvecklingssamtal. Ja. Vi ska ta det lite senare med dig. Så. Ja, men det är så jävla tråkigt. I alla fall. Alltså, jag provar vuxenutbildning. Jag tänkte, det kommer ju ingen vuxen mamma eller pappa ringa mig. Nej. För alla är vuxna. Ja, det är ju slutsats blir. Föräldrar kan till och med vara död om man har tur. Det liksom tänkte jag. Fan, det blir ju skitlugnt. Och det gick jättebra i början. Ja. Ingen ringde. Ja, skönt. Och så ringer det helt plötsligt en tant så här.
En tant. Ja, hej, säger hon. Ja, hej, säger hon. Jag är Stefans fru. Nej, just det. Okej. Okay. Och Stefan var då en elev till mig. Ja. Vuxen, kar. Så här, 35. Jo, jag undrar, säger hans fru. Stefan har inte fått något jobb. Okej. Okay. Varför får inte Stefan något jobb? Och så gick jag in och kollade så här. Stefans närvaro, den var noll. Nej, jag ljög. Han var där på uppropet. Och så var han där på den första kursen. Sen var inte Stefan där. Så här, det beror på att Stefan inte varit på plats. Då var det bara tyst. Och sen sa han, jaha, men var har han varit då? Som att du sitter inne med alla svar här. Ja. Och jag bara, nej, jag vet inte. Alltså, jag är ingen aning. Du hade ju varit där. Du var ju på skolan. Så jag var inte, ja, för du kunde inte veta vad han var. Nej, jag kunde inte veta vad han var. Och det slutade liksom bara så här, oh, hej då. Så liksom på och så. Om Stefan hör det här, maila till idioter@beijerbygg.se och berätta vad du var. Eller vi vill höra din historia på det här. Eller din take på det här. Ja. Ja, men jag tänkte på det här. Tänkte att Stefan kommer hem sen. Ja, just det. Efter just det där. Ja, fy fan vad jobbigt. Och hans fru så här, det är en sak vi måste prata om. Stefan! Stefan, han har lite läppstift på ena örat så man står. Nej, men vadå? Jag var till skolan. Här. Ja, men han stod på Larrys och spelade. Varje dag i ett år. Ja, varje dag. Ett och ett halvt år till mig. Manisk. Hur gammal var han? 35. Ja, då kanske man klarar det. Ja. Man glömmer bort att vuxna har en partner ibland. Ja, ja, eller andra intressen. Ja, fan. Hörrni, stor applåd för Anders. Yeah. Vad fick han för betyg? Ja. Vad fick han för betyg? Strikt. Ah, okay, ja, okej. Ja. Ja. Ändå bra. Ja, Nicke. Oh. Få min, nu kör vi det där. Det står snöskottning i Stockholm, står det här. Ja, den är lite halvtråkig historia. men innan vi tar den så... Alltså, jag är inte en sån hemsk människa egentligen. Alltså, det här blev jättejobbigt. Den här grejen. Alltså, han ursäktade sig innan. Hör ni, det här är inte bra. Ja. Se mig inte som en skitkorv bara sen. Det finns ingen friskrivningsklausul. Nej, ja, nu är det bara köra. I alla fall. Så, ja, det var mycket snö i alla fall 2010. Ni kanske kommer ihåg många av er hur mycket snö det var. Mm. Det ringer i telefon, det är stressigt och det är prioritering på vissa skottningar. Det är dagis och skolor, det är liksom nu, inte sen, nu. Mm. Vi hade börjat tidigt, jättetidigt på morgonen. Man var ju trött i skallen också. Folk kommer till jobbet, de har glömt telefonen, de har glömt det. Det vet alltid någonting, något tjafs. Och så jag är uppe i varv redan. Och så är det så med plåtslagare att det är tjafsigt på morgonen? Liksom? Ja, det är alltid någon, det är liksom, någonting som glöms. Någon jävel som säger hej och grejer. Ja. Det är bara skit. I alla fall, och så ringer chefen här. Bara, du måste åka till Tomtobo gatan, ta den här dagiset. Det är bråttom, du måste åka. Men vad fan, grejer, ingen som har med sig grejer. Vad fan ska jag göra, så skottar med mössan eller? Men jag har glömt selen, du vet sånt där jävla. Och så, ja, jag åker till den där adressen och så ringer chefen och bara, du, det kommer tre grabbar, hjälper dig. Så du får hjälp. Jag bara, okej, vad bra, vilka är det då? Ja, men du vet, tror jag, vilka. Kör bara. Ja, dammar dit och du vet, man är liksom inte ens jacka på sig, man har bara någon tunn vindjacka och bara selen på. Men hur stressigt kan det vara, ja, tänker jag? Det kan ju komma snö, eller en centimeter till. Och så ska man ha koll på folk och det är adress och det ringer telefonen, ja, jag vet så här. Ja. Och liksom, när jag kommer till plats så står det tre killar där. I jacka, jeans, mysbrallor, jumpadojer med plastpåsar i. Och jag bara, aha, okej, okay, bra. Här är en spade, öppna dörren, in mer, bara upp takluckan och bara, en hänger sig i antennen och bara, I don't want, I'm scared. Och jag bara, men vad i helvete, engelska, svenska, jag bara, men vad gör du? Vad ska ni? Jävla skit, bara ner med luckan igen, och bara, fan, jag bara patrask, bara, ut, och så står det tre killar utanför där, och bara, hola, Niklas! Vi ska hjälpa dig att skotta, du vet. Jag bara, känner dig i läget. Vilka fan är ni då? Kommer en jävla snubbe där och bara, mina städer, vad fan gör jag? Jag bara, nej.
Jag står där och bara fan, vänta nu, bara vilka I'm so so sorry. Jag så mycket om ur. Jag bara, kom vi går ner till 7-Eleven och käka bullar och kaffe. Och han sitter och asgarvar och bara, hur kan du ens? Jag bara, jag vet inte. Fan, vad motvilliga det var, skottar de där första. Ja, det, de skulle typ städa. Liksom. Så kommer man som ett jävla röd i ansikt med yrväder och pulserar hela. Och det var nära att du fick dem att skotta också. Då. Det var nära. Det var så här nära. De fick städa och skotta. De öppnade takluckan i alla fall. På han är jävligt otäcknad och bestämd. Så kan man ju säga. Så. Med bilden sagt, av någon som håller sig i gymnastikskolan. Ja, med livrädd liksom. Jag har den bilden också. Want, but why don't you squat? Why don't you squat? Hör det? Why don't you squat? Come on! Squat! Med mössan bara, det var kok. Squat for good school! Vad fan heter spade? Spade liksom. Come on, ace of spade! Squat! Nej, det är bra. Fan, det är skönt. Man går ingen engelska kurs innan man skickar upp dem på taket. Nej, konstruktionsengelska. Ja, för fan. Vad säger vi? Ja, jävla applåd för dig. Ja, roligt. Vignett och nu händer någonting helt nytt i den här podden. Ja, det är väldigt nytt faktiskt. Ja. Det är så det är nytt så att vi inte vet vad som händer. Nej, nej. Nu jävlar. För nu är det dags för till. Spin the Wheel! Vi börjar så här. Titta här. Titta på det här. Årets jul. Konstigaste lyckohjul. Fina priser. Jajamän. Kåpor från Sekler. Hantverkarbyxor från Blackladder. PSA-test från mustaschkampen, cirkelsåg från feststol och resten är överraskningar. Vi behöver en frivillig. Är det någon som vill snurra på hjulet? En! Kom då! Kom! Vänta här nu, du får vänta. Stopp it! Va? Vad heter du? Tony Hansson, vart är du ifrån? Tony Hansson från Gotland. Nej, det är bra, Tony! Är snyggt! Har du tagit dig hit redan från öyn för att lyssna på det här och vara med på det här? Nej, jag jobbar här 8 år. Ja, ah, fan, en sån där fastlandsgotlänning. Han är både flykting som jag, alltså. Ja, flykting. Härligt. Ja. Ja. Vad fan, det är väl bara att snurra. Snurra hjulet. Alla med? Kör. Ja, det kommer bli bra grejer. Säger man. Ja, telefonrullet. Oh, telefonrullet. Ja, då skulle vi behöva din telefon. Det här var kanske inte riktigt vad du hade bestämt dig för när du hoppat upp på scenen. Så ja. Fan. Hur tar man en bild? Visa hur man tar en bild. Ja. Så ja. Vi vill ta en film. Och Nicke... säg något. Ja, du är väl, det är välkommen. Säg något bara. Hälsa till någon. Ska vi filma och skicka till någon? Ja, ska vi skicka till någon. Tjena du som ser det här. Det här är från podden Bygga åt idioter. Bra, tack. Fint. Ja, verkligen. Ja. Du har hamnat fel i livet. Visa hur man skickar den här nu då. Vad tekniskt det här. Det är väldigt teknisk podd det här. Ja. Vem? Till vem? Ja, det bestämmer jag. Det är det som är rouletten, förstår du väl här. Ja. Jag kommer skicka den här till Bo... Nej, vad sa det? Peter Montage. Så. Var det bra? Så. Ja, det är okej. Okay. Ja, det var okej. Ja, då är det okej ju. Är ni väg? Nu skickar vi. Så, grattis. Ja, grattis. Du vann. Ja. Du vann. Ja. Man kan ju ha mer tur eller mindre tur i det här spelet. Exakt. Kan man ha. Det där var nog otur. Ja, det var nog otur. Hörrni, nu skulle vi vilja tacka Nicke
för den här kvällen. Ja. Tack själv. Hälsa en ny gäst välkommen. Ja. Jamen. Nicke. Tack Nicke. Tack Nicke. Och ring inte mig när det är dags för snöskottning. Alltså. Fy fan. Exakt. Han har fått gamla damer att tro att han är deras son. Han har arbetat ute i de fina kvarteren i Saltsjöbaden och han härmar folk som ingen annan. Någon lyssnare sa att han låter som Kodjo. Lyssna och avgör själv. Välkommen elektrikern Kalle! Kalle! Ja, även kallad Robocop, han har ju någonting på knät. Ja. På min lapp står det, det plötsliga besöket. Ja, okej. Okay. Så här var det. Jag var 19, när jag var 1920 så var jag så otroligt... Snygg. Ja, jo. Prime time, ja. Ser du har gått nu, 10 år senare. Det var ett av de första jobben som jag fick åka på själv. Och var så jävla nervös. Man satt, tänkte så här, vad ska jag äta idag? Vad kommer kunden fråga? Tänk om de frågar att jag inte kan. Vad gör jag? Ah, okej, okay. Kommer dit. Sänker volymen på radion för att kunna se vad är adressen. Så du vet, som man hittar. Mm. Parkar precis utom... Fråga bara. Måste man sänka på radion för att hitta? Ja. Du måste sänka... Ja. Behöver man sänka på radion för att se vart man är? Är det så? Ja. Jag vet att man sänker när man backar. Ja, det gör man också. Ja, det gör jag med. Det här är alltså hur man är en hantverkare på tv. Hur man är en hantverkare på riktigt. Jag har ju en chaufför, herregud. Men så det som händer, stannar upp där och tänkt så här, ska jag äta idag, alltihopa, kommer in. Det var inte Björn, det var i baren. Ja. Men i alla fall, så jag går in, träffar, jättesört tjej, hon är typ min ålder, 1920, tar in mig, det är en jättevarm sommardag. Mm. Så kommer in och pratar med henne och säger det, jag ska byta din elmätare. Ja. Så att all el kom var ute. Och hon var en sån här duktig tjej i skolan. Mm. En sån som var, men en Sara som var så här. Okej, ja men du stänger elcentralen. Då kommer jag åka till bibblan. Mm. Så hon går till bibblan. Ja. Jag står där, balkongdörren är öppen. Där är ett halvt plan upp. Jag håller på, börjar jobba där. Man hör skolbarnen hålla på. Du vet, de spelar boll. Och man hör lattemammorna gå förbi. Och bara, ah, du vet. Kör sitt race. De kör sin skit. Vad fint du målar upp det. Ja. Så när jag står där, meckar med centralen. Står där och tänker, jaha, vad ska jag äta idag? Ja, vilken gubbe går till vilken? Håller på och fixar, kopplar. Så hör ju de här jävla ungarna som håller på och leker utanför. Håller på att sparka boll mot planket. Eller mot plåt. Visar sig efter en liten stund att fan vad det hörs när det smäller mot plåten. Och jag börjar inse, vad fan, balkongen är ju var plåt. Och när det väl börjar liksom rassla så in i helvete på plåten. Så jag måste liksom sluta med det jag gör. Vända mig om från hallen. Kolla in i vardagsrummet. Ser altandörren svänga upp av att det hoppar in en 2 meters Michael Jordan Adidas ninja snubbe från balkongen. Och jag blir så här. Det var liksom bara hajar till. Han kollar. Hej, walla bror. Och går rakt in i köket med en sån jävla pondus att jag är så här. Hej. Och sen fortsätter skruva. Och medan jag skruvar, som jag sa, så är jag liksom en 19-årig jävligt nervös och övertänkande kille. Jag tänker mer på vad ska jag äta i helgen, vad ska jag äta ikväll, vad gör jag, vad fan hade jag, stängde jag av ugnen när jag gick hem, vad fan händer? Och han började liksom rota i köket och jag började tänka, men vänta nu Kalle, det kanske är hennes pojkvän. Ja. Hur gör jag nu då? Han kanske hade glömt nycklarna. Ja, men om han hade glömt nycklarna borde hans flickvän sagt att han har glömt nycklarna och så borde hon ha... Det borde gå att lösa. I mitt huvud går i 3000 varv, 100 gånger fram och tillbaka. Helt plötsligt har det gått en kvart och jag tänker att
ja, nu har det gått för lång tid. Nu kan ju inte jag bara... Du som står i köket, du, ursäkta, vad fan ska jag äta ikväll? Du, vad lagar du? Sänker du radio när du backar eller ska jag hitta? Jag är en sån som sänker för att se bättre. Ja, det är jag. Och vänta, vänta. Nu börjar hon komma närmare hem. Men jag börjar bli klar med jobbet. Vad gör jag om jag är klar med jobbet då? Ska jag bara gå och lämna en flämmande kille i hennes kök? Och hon kommer hem och bara... Elektrikern släppte in en helt främmande kille i min lägenhet. Det är vad hon kommer tänka. Och hon ringer upp mig, då kommer jag säga... Nej, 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 nej. Han hoppar in via balkongen. Vad gör jag då? Vad gör du? Jag gör det svenskaste man kan göra. Jag sticker? Jag bryr mig om mitt. Jag gör... Fokusera på dig själv och står och skruvar. Jag är precis på väg att dra in sista skruven, göra klart och har fortfarande, det bara rinner svett. Jag har aldrig varit så svettig och det har inte med vädret att göra. Då har jag nyckeln i dörren och får sån jävla panik för att hon kommer komma in och hon kommer fråga mig: vem är han i kök? Du, det är någon jävla, det är en främmande man i mitt kök. Tommy, han måste ducka för att gå ut ur köket. Han är inne i köket. Vem är det här? Ja, men jag trodde det var din kille. Jaha, vadå, släppte du in han? Sa han, nej, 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 han hoppar via balkongen. Och jag är en idiot. Hur fan ska jag komma ur det här? Och allt det här, du vet, mina tankar har skenat så mycket fram och tillbaka, fram och tillbaka. Jag har ingen utväg. Hon kommer in. Hej, har du gått på mejlen? Och jag står där. Det har gått jättebra. Och sen tittar han ut från köket och säger hej älskling. Och jag är så här, okej, okay, vad bra. Tack. Jag fick sånt i magen. Det är så skönt alltså, att höra publiken pusta ut. För det gjorde jag också. Och där är då, alla pustar ut. Jag förklarar, det här är centralen, det här har jag gjort. När jag är på väg ut, knatar ut till bilen, sätter nyckeln i dörren, du vet, drar på, raden går på. Och sen säger jag, fan ska jag äta till middag ikväll? Det är typ där. Men vilken jävla, vad fan gör man? Kalle, du har hamnat på fel kväll. Du borde vara på Norra Brunn, tycker jag. Kalle! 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 Nu är jag. Nu blir det konstigt. Om det inte har varit konstigt förr så blir det konstigt. Det blir i alla fall inte något som jag tror någon hade räknat med. Nej. Nej. Mm. Vad gör man om kunder krånglar och beter sig som idioter? Jo, man tvingas improvisera. Nu ska vi stifta bekantskap med två personer som har improviserandet som jobb. En var rösten till Magdalena Andersson och en var rösten till Ulf Kristersson i humorserien Herr Talman på SVT. En stor applåd för Presens improv, My Gudmundsdotter och Erik Broström! Yes! Ja! Yeah. Oj, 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 vad stark man. Där kom teaterrösten i. Oj, vad det låter. Tjena, tjena. Man kan få bra presentationer och man kan få dåliga presentationer. Nu blir det konstigt. Nu ska ni bli rädda. Nu blir det improvisationsteater. Nu ska ni vara med på scenen. Nej, nej, nej. Improv comedy brukar vi säga, för det låter lite ballare. Det låter ju engelskt. Det är ju engelskt. Improv comedy kan man säga. Det är komiker fast vi är för lata för att skriva skämten. Det är så det ser ut. Så det ni tror att det är det inte. Jag är nyfiken på, applådera om du har sett improv comedy tidigare. Tre personer. Applådera om ni har sett oss tidigare. Och där följde Plask. Ja. Va? Herr talman har sett. Ja, men vad bra. Det första vi ska göra, det är att vi bara ska snabbt lära känna er. Jag heter My och det här är Erik. Yes. Och jag räknar till tre och sen så ser alla namnet på sig själv. Och fint. Viktigt att följa instruktionerna. Vi räknar till tre. Det är 1, 2, 3. Och så får man ropa ut sitt namn om man känner för det, annars får man hitta på ett namn. Så vad heter du? 1, 2, 3. Oscar! Det är bra namn, Oscar, alltså. Var det tydligt. Väldigt bra namn. Vänsterflanken. Vi kan öka bara så här svårighetsgraden och så här, bara så att man får tänka till lite. Vad skulle du vilja heta om du inte hette det du hette? Jag räknar till tre och så ropar ut. 1, 2, 3. Lazarus. Lazarus. Exakt samma och Lazarus. Ja. Jag vill också veta, vem kommer du hit med ikväll? 1, 2, 3. Alla vet inte vilka de kom hit med. Vem önskar du att du kom hit med ikväll? 1, 2, 3.
Ja, det blir svårare och svårare frågor för varje gång. Vi ska inte hålla er på halster längre. Hur många i publiken jobbar som hantverkare? Applådera. Ja, några stycken. Några stycken. Ja, det första vi ska göra är att vi ska spela en scen som inkluderar den här uppgiften som många av er fick när ni kom hit. Och det är att ni har fått skriva lappar. Och på de här lapparna, så, vad var instruktionerna? Vill ni påminna oss? Det konstigaste en kund har sagt till dig. Ah, perfekt. Fint. Det konstigaste en kund har sagt till er. Vi har fått ett gäng. Vi har inte läst igenom dem innan. Så att vi kan inte stå till svars för det vi läser. Varje gång i sketchen när vi läser en lapp så måste vi förhålla oss till det, och så måste vi på något sätt göra på något sätt vett av det. Ja. Och jag vet inte hur vi gör audio. Ni får väl ge ett pling varje gång för de som lyssnar så att de vet när vi läser en lapp. Ja, det kan vi, kan ni ta. Exakt, en sån. Men om den når ända fram. Men för att sätta igång oss skulle vi vilja ha, om ni träffar en kund, vart kan det vara? Ge oss en plats, vad som helst. I Stockholm, och så zoomar vi in lite. Vad får vi fram då? Östermalm. Så zoomar vi in lite. Om det är badrum. Hör jag här starkt bort från. Bra. Jag kan vara sån här kakel... vad heter det? När man lägger kakel. Platssättare. Platssättare. Jag är Östermalms kund, du är platssättare. Och vi använder lapparna för att ta oss framåt. Ja, kan vi få en applåd för att sätta igång? Ja, alltså det är ett viktigt badrum. Jag kommer ju ha gäster om en vecka, så det är viktigt att det blir klart. Oj, ja, absolut. Jag har... beställt kaklet som du gav instruktioner kring. Så det här kan du inte göra. Det blir ju dyrt. Det är jättedyra märkeskläder. Ja, du, jag har råd. Jag kan göra vad jag vill. Min pappa råkar äga Volvo. Jag tänkte betala med ett inlägg på min Insta. Funkar det? Det är många som känner mig nämligen. Jag vet inte ens vem du är. Har du inte hört talas om Torsten Gyllenstierna? Herregud, alla vet vem jag är. Jag kommer skicka en faktura. Jag hoppas att det är okej. Ja. Vår kanin har fått hörselskador. Så jag behöver verkligen pengar nu. För veterinärkostnaderna har stigit i höjden. Ja, men jag förstår. Jag gillar inte när djur plågas. Pappa betalar. Det är ingen fara. Min son! Kom din son nu? Ja, min son kommer snart. Och han gillar inte när det är oreda i kaklet. Så det är verkligen fixa upp. Okej, men ni har ju tre badrum till. Han kan väl kanske... Nej, han måste gå på alla. Du sa att jag hade en vecka på mig. Ja, ja. Nu skulle det sitta bra med lite kuk och kaffe. Att stå här i ett jäkla Östermalms badrum. Ja, jag är trolovad med ett före detta starkt kokainmissbruk, så jag kan inte stå till tjänst. Men däremot så kan min betjänt säkert stå till tjänst. Nej, jag menar inte att jag behöver det av dig nu. Det kommer grodor i munnen, jag är lite utarbetad. Du får förlåta mig. Vid montage av brandsläckare frågar en ung kvinnlig lärare om jag sprutade långt. Gud, det hoppar verkligen grodor i munnen på mig idag. Du är den femte kunden jag är hos idag. Ja, brandsläckare behöver vi inte. Finns det osynliga rör? Jag frågar åt en vän. Jag fattar att du tog det som en invit när jag sa det där om kuk och kaffe. Men mina rör, de tillhör inte dig. Och de är inte osynliga då? Vad som händer i kakelrummet stannar inte i kakelrummet. Nej, det du försöker jag säga. Känner ingen vibb här. Internet fungerar inte. Behöver du det? Ja, jag behöver det. Jag brukar stänga av det när pöben kommer. Jag tycker inte de ska nyttja mitt wifi. Okej, tack så mycket. Tack så mycket. Vi ska göra en grej till. Ja. Minst en grej till. Vi kommer komma tillbaka senare också. Men innan det, vi ska köra sms då. Ja, det gör vi. Ja. Hur många handuppräckning här, ni som jobbar som hantverkare, ni som sitter här längst fram gärna. Här har vi några. Ja. Här är vi några. Här. Där. Ja, ni två båda. Ja. Är ni kompisar? Nej. Du bara pekar på någon. Ni...
han ser skön ut. Har ni smartphones? Ja, han har. Han har. Har du en smartphone? Kan vi få låna din smartphone? Det är, inget, det är inget farligt. Gud, det är, vad snällt. Herregud. Det är... Ja, precis. Ja, men gud vad fint. Och innan jag får den så kan du låsa upp den. Och så ger du mig ditt bank-ID. Nej, jag ska. Bra. Snyggt. Då tar vi den. Använder du mest sms eller WhatsApp eller Messenger? Sms. Där har vi sms. Kan du bara ta fram en konversation här som vi ska använda? Gärna om det är någonting som inkluderar typ någonting i ditt jobb. Men annars vad som helst. Det är inte ett trolleritrick, bara så ni vet. Det känns lite så. Men det, ja. Där har vi någonting. Här har vi något. Ja. Vad bra. Bra. Så du kommer bara få läsa det som står i den här sms-konversationen som ett manus. Och jag kommer improvisera kring det. Mm. Och det vi kommer spela det är det som att vi är två hantverkare. Två hantverkare. Mm. Är vi ute på jobb kanske? Var är vi? Vad gör vi? Vart brukar ni ses? Entrédörren till vad? Till byggbodarna. Vad gör man där? Hämta virke? Nej. Ja. Dricker kaffe i fikarummet. Vi dricker kaffe i fikarummet. Det blir toppen. Det blir asbra. Bygg lunch taget. Med kaffe vid byggbodarna vid entrén. Ja. Vi har allt vi behöver. Ja. Ja. Du läser där, jag pratar fritt. En liten applåd. Jag måste förbi byggbodarna hämta lite grejer. Grattis på födelsedagen. Tack så mycket, vad kul att du mindes det. Det är inte varje gång man fyller 40. Men, Såg du att jag la Makita borrmaskin i bilen? Jag såg att du la den. Vad bra, alltså, varsågod för lånet. Tack för lånet, Jerka. Jag har ingen fara. Ja, mässa vilken typ vi ska ta så fixar det sen. Ja, jag tycker vi tar trebulten. Det känns bra. Jag tror det räcker för det här jobbet. Hur många pallar var leveransen med EcoCoat? Oh shit, frågar du mig nu? Jag måste kolla på ordersedeln. Jag tror att det var typ 17. 8 stycken. Ah, då har jag helt fel. Kan vara så att jag har överbeställt. Sorry. Fan också. Det är lätt. Lite på ICA Maxi i Barkarby. Ja, jag ser det. Fan, vilken bra syn du har då. Bra. Jag ser ICA Maxi, men jag ser för fan inte att det läcker från balkarna. Det är ju supersyn, Vanessa. Pengarna för påsarna är skickade. Jag har ju sagt att vi bara tar det där när vi vet att ingen kan lyssna. Det är ändå det är sjuka mängder amfetamin vi pratar om. Ta det lugnt. Vi väntar in dig. Vad sa du? Vi väntar in dig. Ja, nej, alltså, vi har gjort transaktionen. Vad du vill göra med det där, det är upp till dig. Jag kommer inte vara med, jag tar pengarna bara. Nej. Jo då. Nej. Skulle aldrig glömma. Nej, jag vet inte, du har glömt att betala förut om jag ska vara ärlig. Nu skiter vi i det, vi ska inte prata om substanser. Vi har ett jobb att göra. Om du använder flytspackel imorgon, glöm inte att lägga en primer innan. Då får du en vidhäftig. Du, jag kommer lägga en sån jävla primer som du aldrig varit med om liknande. Det kommer bli så jävla primat. Dagens lunch i Småland. Ja, det känns faktiskt som att vi är i Småland när man äter köttbullar med lingon. Det är sant faktiskt. Nice. Ja, det är nice fan. Jag har glömt att äta upp. Själv fick man nöja sig med en fläsknosett. Ja, bara nöja sig. Det är väl jättegott jämfört med mina gamla bullar. Hörru, vi måste dra igång snart. Känner du dig redo? Ha lite som jag behöver få klart. Jag undrar om vi kan träffas 19 vid restaurangen. Med få klart menar du att du behöver... Gör det i ordning. Trevlig helg. Aha, ja, det var det jag tänkte. Ja, då kommer inte jag räkna med dig resten av dagen. Passar det så vi kan träffas i restaurangen 18.30? Passar det för bängen. Härlig start på dagen! Tack så mycket! Tusen tack! Stor applåd till Presens Improv! Snälla. Härligt! Välkomna tillbaka i nästa akt. Nu, vi hade redan dragit över tiden. Ja, eller hur? Vi måste lägga på ett kol. Ja, det gör vi. För nu, jävlar. Ska vi vinna? Är ni beredda? Vi tackar. Nu tackar vi Kalle och Anders. Ja, tack för att ni kom. Tack så mycket. Nu är vi nya gäster. Yes! Okej, är ni med?
När vi svenskar pratar om oövervinnliga svenska idrottare pratar vi om Björn Borg, Ingemar Stenmark, Zlatan och Nils van der Poel. Men till denna lista behöver vi snart lägga till en snickare som inte bara vinner allt han gör. Han har dessutom ett vinnande och sjukligt smittsamt skratt. Höj era händer i beundran för det fysiska fenomenet från Vallentuna. En smittande applåd för Rille! Var du vill. Sätt dig var du vill. Här kan du sitta. Hallå Rille! Tjena! Känns det bra? Ja. Men du Rille, det här med ditt skratt. Vi har gjort en liten mix här. Vi har honom här va? Nej. Ja. Hörrni. Rille, du har inte bara ett skönt skratt. Du är duktigt stark också. Ja, men det har bananerna att göra, det vet du. Bananer rätt i bickarna bara. Ja, rätt upp i bickarna. Du är ändå regerande mästare kan man säga. Regerande mästare gånger två i hantverkarens hantverkare. Ja. Nu kommer vi behöva röja här på scenen. Ja. Vi kommer börja plocka bort de här grejerna, kan vi redan börja. Och sen så säger jag så här. Rille måste få motstånd. Och vad krävs? Superkrafter? Det tror vi. Så en stor applåd för Captain America! Nu blir det handstand push-up tävling. Vet alla vad handstand push-up är? Man gör armhävningar stående på händer. Vi ska hålla till här i bak. Och jag måste fråga Captain America. Kan du visa ståendes i din position vad som är en godkänd handstand push-up? Vi måste ha reglerna. Rak arm. Rak arm. Ja. Huvud nuddar golvet. Och upp rak arm. Ja. Okej. Okay. Så det är det, och reglerna är alltså väldigt enkla. Flest handstand push-ups vinner, ingen paus, och den som ramlar får sluta. Är ni med på det? Enkelt, eller hur? Så att, mot den här väggen. Jag och Johnny kommer att vara crossfit-domare. Du får ta hand om Rille, räkna. Jag tar hand om Captain America. De gör det här samtidigt. Och vi är nere och verkligen räknar och kollar. Och en godkänd är ju tillbaka upp. Med huvudet ner och inget upp. Då blir det ingen repetition. Eller hur, Captain America? Nej. Röjer mer här. Gör er beredda. Och jag säger, kommer säga klara, färdiga, gå. Och då börjar vi. Men okej. Okay. På med musiken, Tommy. Jag säger klara, färdiga. Kom igen nu. Gå. Kör nu. Ja, Rille också. Rille, kom igen. En. Två. Tre. Fyra. Sex. Sju. Nio. Tio. Elva. Tolv. Gör det, Rille. Raka ben. Kom igen, Rille. För fan. Jo, kom. Åja. Helt otroligt! Oj. Oj, oj, oj. Jag är inte klok på den här jävla snickaren från Vallentuna. Alltså, vad ska vi göra med Rille? Vi måste veta hur många det blev här. Det här var ju helt sinnessjukt. Alltså. Ja. Ni kommer inte tro det sant, men Rille gjorde 96. Alltså det är för jävla grymt alltså. Det är min kille Rille. Stor applåd till Captain America och Rille. Ja, det var jävla starkt alltså. Rille. Nu är det en sista grej innan vi slutar. Det är dags för spin the wheel. Och då kommer vi behöva en frivillig. Vi har en där bakom. Du kommer snabbt för att komma i vita tröjan. Snabbt bara. Skulle vippen upp? Ja. Perfekt. Och du heter? Jonathan. Jonathan ska få snurra. Vad hoppas du på? Har du något speciellt där du skulle vilja ha mer än annat? Är något du siktar in på liksom? Hörselkåren. De ligger här nu liksom. Gå och snurra. Dra nu. Kör bara, Jonathan. Ja, du får göra det.
Kom igen nu. Jag bromsar lite. Cirkus åker förbi. Hantverkarbrallor från Blockleder. Inte dåligt. Välj kjol om du vill. Ja, varför inte? Tackar, tackar. Hörrni. Fan vad kul det här har varit. Helvete vad fort det gick. Ja, ni har varit fantastiska och för de som lyssnar så ses vi om en vecka. Men för er så syns vi om en halvtimme. Töm task och tarm så syns vi här snart igen. Häpper!